2455 eller 2458. Värdet på en maskin X år efter inköpet är i kronor, där i är lika med. Vi skriver det. I är lika med 185 000. Så tar jag med E och på till negativ 0,285 X. Okej. Okay. Vad är maskinens värde efter 3 år? Så har vi A där. I 3 ska det vara. Så har vi 185 000. Och det passar med E upphöjt till negativ 0,285. Det passar med 3. Så får vi 185 000. Multiplicera med shift ln. Jag skulle sätta in parentes där så att negativ 0,285. Multiplicera med 3 blir det tillsammans då. Så jag skulle få 78 000. Oj, är det sant? 78 000. 677 kronor. Det var som värsta, det sjunker så mycket. Okej, okay. Och sen vi har B. Fråga B. Bestäm I-prim. Så I-prim är lika med 185 000. Det här ska vi använda nu. Den igen. 85 000. Man kan inte göra sådär. 185 000. Multiplicera med K som är negativ 0,285. Multiplicera med E upphöjt till negativ 0,285 X. Då kan vi räkna det. Så får vi 185 000. Multiplicera med negativ 0,285. Så har vi negativ 52 725 E upphöjt till negativ 0,285 X. Titta på C. Med vilken hastighet minskar värdet då x är 3, så har vi I'3. Negativ 52 125. E upphöjt till negativ 0,285. Det blir här med 3. Så har vi multiplicerar med den som jag fick innan, så har jag shift ln. Och så 52 125 negativ, alltså multiplicerar med shift ln. Och sen jag skulle ha parentes, så har jag negativ 0,285 multiplicerar med 3. Så jag skulle ha fått efter 3 år så minskar det 22 423 kronor per år. Oj, det var mycket. Det sjunker för mycket varje år. Titta på det. Jag skulle beräkna I'5 och jag skulle tolka den. Så har vi negativ 52 725. I upphöjt till negativ 0,285. Multiplicera med 5 den här gången. Så har vi 0, negativ 52 725. Multiplicera med shift ln. Negativ 0,285. Jag ska göra dem i parentes egentligen. Multiplicera med 5. Vad säger den? Negativ, det blir mindre per år nu.
så är det bara med exponentiellt. Negativ 12 680 kronor per år. Så efter 5 år kan man tolka på det sättet. Den minskar värdet med hastigheten negativ 12 000. Den här negativ 12 berättar till oss, negativen då, den här negativen berättar till oss att den minskar. Så det skulle minska värdet på maskinen 12 680 kronor per år. Det är lite glapp där i min hjärna. Ursäkta bara.